Cannibal streaks. Jag vet inte, men alltså, jag tror inte det, men alltså jag, de kan ju ha, men jag går A helt fritt. Ja, jag bara... ja, nu är det för sent. Nej, gå mid. Ja. Jag har blivit nejdad. Jag är weak av 2. Se till att han inte kan komma cabin från mid. Ja, de kan inte komma din cabin. Ingen är A-sidan än. De kan ha gått B-kapten dock. En är fire. Han sparkar tillbaka. Ja. Jävlar, jag ska fila min nade. Han är mid. Tog han B-cut eller fire. Det är fortfarande kill B. 3 mot 2. Det är safe bara. Kolla, du är mid. Jag tror han är mid. Jag har mid. Se till att han inte pushar cabin cut, Lucas. Kan du komma in B? Oh my god, jag har gunnat nästan kill mid. Han är weak vid tanken, jag tror han backar. Enda ställena de kan gå är antingen back eller spawn eller fire. Han är kvar. Har ni nade så nöjda dem. Alltså, jag har redan tagit den, men nej. Håller live. Fortuna, kom igen. Han är weak som fan. Han är bakom tanken. Jag kommer då, Lucas. De rottar. Nej, tog han. Nice, Fortuna. Det är en kvar där. Han är wood. Han är absolut. Tog han. Nice, fast där. Ace baby. 39. Vad sa du? Jävlar, de är 36 i lädern. Vi kommer få mycket extra för det, tror jag. Nej. Är du seriös? Ja. Helt seriös. Jag bara, vad du är skön. Vi fick 30 XP. Eller jag fick 30 XP. Lukas.